några fler tips skicka ner till Jocke om man ska köra Gotland? Han kan ju allt, han är fullt av det. Han är ju värre än mig, han spöar mig i Finland. Så. Ja. Jag vet, där är det enda långloppet jag spöar mig på. Stålbro kanske någon gång? Eller? Jag har två gånger. Ja, du har kört två gånger. Ja. En gång typ sex gånger. Men det skulle vara ganska fränt om en 50-åring kan vinna Gotland. Mm. Lycka! Ja, det hade varit coolt. Ja. Ja. Men tror du att du skulle kunna vinna Gotland? En gång till.